Ivy, vad har du ätit för något? Doppa. Ja, jordgubbar. Ja. Titta mammas tröja. Vem har gjort det här på tröjan? Är det Ivy? Snälla, rara du. Okej, så nu ska vi ta fram outfiten. Jag vet att det är kaos här inne just nu. Men det här är för att vi har varit i Spanien. Så jag har bara ställt in allting här. Så, och nu ska vi se. Här är det jag tänkte ha på mig. Ja, Ivy. Herregud. Inte en lugn stund har man. Ja. Ja, hjärta. Så det är lite kaos som sagt här inne. Det är också en kompis som håller på att flytta. Så hon har fått ställa in sitt vardagsrumsbord här så länge. Vi inte har varit här. För det var inte tänkt att vi skulle komma hem. Så varför skriker hon? Den där ungen har börjat skrika. Mamma! Ja, Ivy. Jag kör ett par jeans, ett zebrabälte, en oversized kavaj och en boxig t-shirt. Nu ser vi lite trendig ut, älskling. Så det är alltid trendig ut, alltså. Jag tror att det här blir över. Men vad är det nu då? Ja, det är Ivys hjärtballong. Jag vet det. Ivy, está corazón? Ja, vet ni vad? Med det här sagt så här, välkommen till nya vlogg. Nu åker vi mot Nyhetsmorgon. Så då åker vi alltså mot Nyhetsmorgon. Jag ska bara ta hissen ner. Och sen ska jag dela taxi med Alice eftersom vi bor på samma gata. Och sen beger vi oss mot 4. Jag vet inte faktiskt hur mycket man får filma där inne. Jag kommer ihåg sist jag var där. Då tror jag inte jag fick filma. Eller det var något sånt där. Jag fick inte filma så mycket i alla fall. Jag har inte med mig Bea heller. Så jag har ingen som kan filma liksom behind the scenes. Nu i alla fall beger vi oss ditåt. Och det är en solig söndag idag. Vi är tillbaka i Stockholm som sagt. Jag tror som sagt att vi landade exakt rätta veckan. För att nu är det ju... Nej men gud vad ljust det var nu. Alltså Ivy har kommit ihåg någon inställning tror jag. För att ni ser att det är ganska mörkt i kameran nu än vad det brukar vara. Ivy har kommit åt någonting i alla fall. Det jag skulle säga var i alla fall... Jag tror att vi landade exakt rätta veckan. För det ska alltså vara sol hela veckan och så här 16 grader onsdag, torsdag. Vilket är så jävla trevligt. Så det känns riktigt bra att vara hemma faktiskt. Och nu kommer det vara non-stop med jobb. Nu är det Nyhetsmorgon, vi ska gästa SVT Morgonsoffa. Sen har vi pressdagar, sen har vi pressevent. Och sen har jag massa möten som jag har bokat in för annat jobb också när jag väl nu är hemma. Hej hej! Nej men oj vad snygg! Nej men så snygg, så snygg. Hur visste du? Du sa oj. Här sitter jag och väntar. Hej! Tack för skjutsen. Kommer inte ihåg att vi stod här sist och bara, vad fan hände? Yes. Kan jag säga vakten? Ja, hejsan, vi ska komma in. Eller, ja. Hur var namnet? Klara. Fan, jag har inte lägg med mig. Toppen. Släpper in mig. Tack. Har du inte lägg med dig? Ja, då får inte du gå in i sändning. Seriöst? Då får du säga, då får du vara så vidrig och säga, googla mig. Åh, fy fan. Men hur kan du ha glömt det? Men sluta, gör content av min misär. Misär. Du måste ha något sätt att lösa det här på. Jag ska väl ärlig och säga, Bea kom hem till mig igår kväll och la det i fickan för att jag inte skulle glömma det. Ja, inte det. Nej, det är synd. Det är på vilken bild du har uppe. Han har alltså googlat det nu. Ja. Vad fick du fram för bild? Ja, jag undrar också. Någon från Aftonbladet eller? Let's Dance säkert, det blir aldrig av med. Aftonbladet. Det är mycket möjligt. Ja. Bra, det är bra. Hanna, ska du säga det du precis sa när jag kom in här i rummet? Aldrig sett dig så snygg. Aha. Du har klackar, alltså du har kavaj, du har kammat håret. Hallå? En liten skärp. Vem har stylat dig? Bea. Ja. Nej, ärligt talat så var det jag och Bea vill jag bara säga. Vem har stylat dig? Ja, men jag Bea? förstår att det inte är du som har stylat det där. Men vad är det? Nej, jag bara säger det. Men gud, alla blir så här bara för att jag inte har mjuksa för en gångs skull. Ja. Vet du, det är inget fel med mjuksa, det ska jag säga till dig. Nej, det är... Åh, snälla, kan jag också få kaffe, Alice? Jag vill göra TikTok med. Åh nej, är det något vi ska mima och hålla på nu? Ja. Åh, nej. Gillar det. Till Selena Gomez. Nej, va? Jag gillar det. Gud, du borde verkligen ha podd med Hanna ibland kan jag tänka. För att ni gillar ju att mima och sånt där. Ja.
Ja, jag får väl ställa upp nu när jag är så trendig. Ja. Och nej, jag vaddar igen. Ja, du har vaddar igen, ja. Jag säger bara en gång nu. Ni som berättade på eller Bianca-grejen. Jag ska sitta på min sida. Det var sida. du och Lovisa som bara, jag tänker inte sitta längst ut. Så Alice, nej, det var ju du som satt i mitten. Men och jag den här måste gången ha tänker inte jag ta det, för nu har jag min bra vaddat. sida. Men Hanna, nu får du sluta. Nej, jag måste det. Jag måste berätta en grej. David, du som var med på de här inspelningarna, hur var Hanna och synka? Dåligt. Nej men alltså, vet ni vad jag har haft? Men vet ni vad jag har haft ångest över? Jag har insett att så här, när man synkar, då ska man ju vara sig själv. Alltså jag sitter ju stel som en pinne så här. Ja, men det är inte lätt, Hanna. Alltså, det är inte lätt. Vadå, har David sagt att jag var dålig att synka? Nej, han har aldrig sagt att det var jobbigt. Vet du, Stel. han har inte sagt någonting. Det är du som har berättat för mig. Att du var den som synkar av alla och tjejer som sa så här: ni får flytta om allting för det här är min snyggsida. Så jag måste ha kameran på den sidan. Ja, det sa jag. Ja. Men är du nöjd med synkarna nu? Nej, jag är jättemissnöjd. Jag sitter Du kanske bara ska lita på kameramännen istället. Nej, men jag tycker att Inte helt ensam. jag tycker att synkarna Jag har aldrig ändrat dem. Men jag tycker var det synkarna var det för hon nära. också, eller? Nej, det var Lovisa. Jag har en snygg sida. Så du har också ändrat dem för kameramännen? Ja. Det är Valmofrön från bröd. Men du, eller vet du vad, det var inte ens jag som sa det, Klara, det var Trine. För hon visste hon att bara, jag hade. höger sida, det var som inte ett din sida. Exakt. Var det så? Ja. Ja. Byt. Oj, Där fick jag. That's a true friend. Man kan ju ha synkar som man ser sig själv också. Men då hade jag inte blivit fuckad av att titta på mig själv. Där är vloggat. Ja, Jag tycker det är så bra. nej, det förstår jag. Då var det min tur igen. Jajamän. Vart sätter vi den här då? Jag kommer släppa ner den här. Ja. Oj. Och så hänger den här i byxlinjen till bältet. Nu ska du få hjälpa mig att lyfta på håret. Filmar du det, David? Ja, jag gör det. David. Hur blev det så här? Hur fan blev det så här, David? Snälla, det är jättekul att du filmar, David. Kan du filma till mig? Jag är så stressad, Klara, jag kan inte må själv. Då kör vi pass på 10. Ja. När vi klarar 6 kvar till 32. 3. Nu kör vi. Våra nästa gäster är 4 av Sveriges största. Tillsammans så har Lovisa Borge, Alice Stenlöf, Sara Evgren och Hanna Friberg miljontals följare. Och snart kan du se dem i nya realityserien Burger. Alltså hur bra? Nej men ni var ju grymma. Jag tror inte man kan sälja in en sån här serie bättre. Va? Oj, jaha. Där gjorde ni. Håller du med, David? Ja. Jag fick det på kamera. Så otroligt, och vad det är gjort. Skickar du lite videos då? Självklart inte, det här är mitt privata. Nej, nu tog David. Nu har ju David filmat med YouTube. Det kommer en faktura på det här sen. Men gud, vad är min mobil? Den har inte jag fått. Den ligger väl i din väska? Nej, men gör den det? Ja, men jag tror det. Så nu är vi alltså klara och nu ska Alice och jag till poddstudion. Vad ska ni podda? Ja, faktiskt. Den här podden som du inte tycker om. Ja, just Det är lite stelt att de säger det i programmet. Jag har ju sett avsnitten nu och så säger Hanna så här bland annat i programmet. Nej, men, Det är en podd jag inte lyssnar på. nej, men jag vill också bara säga att de synkar ju också, ni vet såhär. Vissa grejer tror Skyll jag på inte var med. synk. Ja, men vissa Orden grejer tror kom jag från inte din jag mun. vet. Ja. Du får stå för Och vi höjde Hanna i förra avsnittet. Kommer du ihåg det? Jag Vi lyssnade höjde. på det och så sa gud, har de lagt upp något om mig? Jag bara, då lyssnade jag. Och så självälskad. Ja, ja. Narcissist. Ja, usch. Nej, du får inte säga att jag är narcissist. Nu har vi sagt det redan. Vi får ju se hur de klipper den här synken. Men det är ju bara ord jag säger. Ja, precis. Jag vet inte det här klipps. Ja, herregud. Men nu ska vi i alla fall gå och podda. Det enda jag blev besviken på nu, det var att Alice och vi inte fick stanna och äta maten. Ja. För förra gången vi gästade den här tiden, då fick vi stanna och äta maten. Men det fick vi inte nu för vi var för många. Ja, nu åker vi mot poddstudion. Gud, det känns som att vi har så mycket att prata om idag ändå i poddavsnittet. Jag vet inte om det har. Jag vet inte om man känner sig stund.
känner att vi har ganska mycket, eller vet du vad? Vi hade det, och så har det gått en halvtimme nu, att man känner så här. Nu har jag typ tappat energin lite. Den kommer nog snart igen. Vad sa du? Kanske vi gör lite kaffe. Det tror jag vi behöver. Jag tänker, ska man ta en liten glass kanske? Alltså det här är ju alltid en favorit. Så den eller... nu ska jag se. Den här är också jävligt god. Nej, det blir den här. Oj, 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 oj. Nu är vi äntligen tillbaka, William. Nu så. Nu snackar vi. En glass på det och vi är hemma. Jag har tagit mig fan den godaste glassen som finns. Det finns många bra. Men det här är en sån som alltid funkar, förstår du? Jag förstår. Barnslig jordgubbsglass med strössel. Not a ice cream of choice. Men jag respekterar dig. Jag förstår dig. Testa den, kommer du säga. Väldigt mån om att inte bråka. Så det är som att jag är så här: okej, nu har vi haft det här tjafset. Hur hamnar vi inte här igen? Så nu har vi alltså poddat och jag har hunnit gå hem för att byta om bara till en bombarjacka och mjukisar. För nu ska jag alltså gå och möta upp Filippa och Toddy, för vi ska ha en playdate med barnen. Så det ska vi göra. Och jag älskar att möta upp andra med barn, det blir så jävla roligt. Alltså om ni bor i närheten eller bor i Stockholm, eller ni behöver inte bo i närheten, men det är enklast och ha barn, skriv till mig så kan vi hänga. För det finns inget roligare att träffa folk som har barn. För man känner sig ofta ensam när man hänger med barn själv liksom. Var är John med mina barn? John har varit med barnen nu hela förmiddagen när jag har jobbat. Så nu ska jag ta barnen, gå och möta upp Filippa, ha lite playdate. Och så får han lite ledigt. Nu undrar jag bara vart han är. Där är de ju. Nämen. Hej Ivy älskling! Ivy, kom då! Kom då! Kom! Var du? Nej men, har du stenar? Alltså jag möter upp John. Han har liksom bara lagt honom rakt ner i vagnen. Det är ingen sån här mjuk filt eller något gosigt. Men han verkar sova bra ändå. Alltså du är så söt så att jag håller på att äta upp dig. Ja, vov. Ja, kom nu Ivy. Kom nu. Nu ska vi leka i lekparken. Kom. Vov, ja. Kom. Det var lite backa upp här. Går det bra älskling? Var du stark? Vad stark du är. Kämpa på. Stark. Oj, och nya skorna. Titta på Ivys nya skor och de blinkar. Kom då, och kämpa lite till. Ska vi springa? Oj. Ja, kom igen Ivy. Nu sitter vi i huset. Hej. Vad får jag köpa här då? Får jag köpa lite, är det spaghetti och köttfärssås? Vad gott. Nej, inte äta på riktigt. Bara. Vad gott det var. Ska vi åka rutschkana? Nej, vad ska vi göra nu då? Så, nu är vi tillbaka hemma. Danny och Sofia och Kilian, Sofias son, är också med. Och vi ska äta hamburgare. Och jag kan säga så här, de godaste hamburgarna som finns är från Bapp. Alltså det är så goda hamburgare. Så Danny och John är och hämtar dem nu. Och så ska vi äta dem. Jag vet inte vad som har hänt med min kamera i den här vloggen, som sagt. Alltså det är så konstig inställning på. Det är någonting vi måste ha kommit åt. För som sagt det är så mörkt hela tiden. Ja, ni får bear with me i den här vloggen. Nu är det ljus här igen. Alltså jag vet som sagt inte vad det är för inställning som är på. Men hur som helst, nu ska vi äta bappburgare här hemma. Lilleman har precis vaknat från sin nap. Och på tal om det, nu försöker vi verkligen hålla rutiner på honom. Nu är han ju lite över 3 månader. Och innan har han gått och lagt sig samtidigt som Ivy gör, alltså vid 7 typ. Men nu har vi börjat med att han sover nap, sista napen är mellan typ 18 och 19. Och sen från 19 är han vaken till typ 21 och då går han och lägger sig. Och sen vi kom hem till Sverige, när vi bara vid tjej varit hemma 2 dagar. Men då har han sovit i sin säng här. Ivy har sovit i sin säng där och jag och John i sängen här. Och det har varit så nice. Alltså det har varit så nice att få sängen bara för mig och John. Och att barnen sover i sin egen säng. Och det har faktiskt funkat väldigt, väldigt bra. Men det vi har börjat med är att, så här, att inte lägga ner honom efter en amning. Utan att jag ammar, byter blöja och sen lägger jag ner honom med nappen. Och så försöker han komma till ro själv. Och när han gör det, då sover han så mycket djupare och så mycket bättre och längre framförallt. För när jag sitter och typ vaggar honom till söms, då blir det inte att han sover så länge.
För då är det som att han behöver min hjälp sen för att kunna somna om. Så det är väldigt nice. Men hur som helst, nu som sagt ska vi äta goda hamburgare. Och det här ska bli så jävla gott. Okej, wow. Så här har vi lite olika dippsåser. Pommes. Och nu kommer hamburgarna. Alltså, det här är to die for. Ja, vänta. Oj. Jag är redan hunnit. Ta en tugga av min hamburgare. Så kan det gå. Ja. 7 kaniner. Jag måste räkna om. Alltså de är otroliga med hamburgare. Wow. Så nu har de gått hem och jag och Ivy ska bada som vanligt. Men innan det ska jag bara ta en liten godis. Det är så jävla godis. Alltså den där hamburgaren återigen, jag säger det igen. Det är fan de godaste man kan äta i stan. Vi har alltså en hel låda med snacks. Chips, godis, you name it, allt. Nu kommer Ivy. Nu ska vi bada. Hjärta, då får du gå ut, kommer man fylla på vatten. Hej. Då får du ta av dig kläderna nu då, så vi kan bada här. Ska du börja ta av dig byxorna? Ja. Nej, ska du bada med kläder? Är det klädsim? Nej, man måste inte ta av sig kläderna. Ska du börja med byxorna? Så. Alltså det här var ju så nice i Spanien att vi har badkar där. Så vi kan bada tillsammans. Det är så mycket trevligare än att, liksom att hon badar själv. För då blir det liksom lite av den här liksom kvällsrutinen som blir mysig för oss alla. Nej, vi måste ha av alla kläder. Vi måste ha av alla kläder. Oj. Så, då blir det strumpor av. Och sen hoppar vi i badet. Och så duschar jag alltid bredvid och sitter på bänken. Så det blir lite samma känsla som att bada, men ändå inte. Så det är ett måste när vi köper en ny lägenhet. Nej, vi har ju bajsat förresten. Nej, men det är ju bajs här. Då måste vi ta bort det först och sen badar vi. Okej, från dusch till att jag älskar att jag har med mig godisar på vägen. Nu ska jag springa över till Alice. Eftersom vi är grannar nu så sa vi att jag springer över på en kopp te. Det kändes väldigt mysigt, som the good old days så att säga. Det ska vi göra. Alltså en grej jag har bestämt mig för nu, mer och mer när jag väl slutar amma och så nu, det är att ta mig ut. Att liksom inte bara bli fast hemma för att det är bekvämt och skönt för att man är trött, utan så här, gå ut och träffa vänner och så. Man mår väldigt bra av det, eller jag mår väldigt bra av det. Och inte bara liksom så här fastna i soffan som jag lätt gjorde med Ivy liksom. För då blir det lätt det här identitetskrisen som man kan känna efter ett år hemma med barn. Att man bara säger, vem fan är jag liksom? Så jag tänkte det nu att så här, nu var jag skittrött egentligen. Jag vill typ egentligen bara gosa ner mig i soffan. För Caspian kom över. Det var skitlänge sedan jag träffade honom och han ska sova hos oss. Så egentligen kände jag bara, jag vill bara stanna här och typ mysa ner mig med honom och John liksom. Mysa ner mig, vad ni fattar. Men så kände jag bara, nej. Nu ska jag gå till Alice, dricka en kopp te och vi sa så här, vi kan bara hänga en halvtimme liksom. Men bara ta en kopp te, catcha upp, han är ändå utomlands så då får jag och Alice liksom äntligen också egen tid. För när hon kommer över till mig och John med, eller när jag går till henne så är han hemma. Alltså inte så att jag inte vill hänga med dem, men det är mysigt ibland att bara vara vi som vi var förr liksom. En grej som också är väldigt viktigt. Vi har med sig lite bensin på vägen, det är därför jag alltid har med mig lite godis i fickan. Men, tänk att jag bor där och Alice har flyttat dit. Så det är literally 1 minut mellan oss. Men det är jobbigt att Alice har igen då köpt en lägenhet utan hiss. Vem fan gör det? Nej, men det är för att jag har dålig kondis. Så det ska bli kul att se lägenheten. Jag har ju faktiskt inte varit där än. Och sen tar jag en kopp te och catcha upp helt enkelt. Jag är redan slut. Jag tänkte min halva inte en fucking våning till. Jag har mjölksyra nu i benen. Alltså, förlåt mig. Ska jag behöva gissa mig fram här? Här får jag. Varsågod. Tack, tack. Den här. Inte igen. Det här blir slem liksom. Ja, det är väl klart. Det här är så starkt. Alltså jag vill bara säga att jag vet vem som bygger din röv. Ja, vem? Alla jävla trappor, Alice. Du kommer att tända lampor. Jag har släckt. Du har släckt ner. Jag har mjölksyra alltså. Så det här var så mysigt.
Jag sa att jag skulle hit på en halvtimme. Nu har jag varit här i 2,5 timme. Så nu är klockan 23:00. Nu måste jag verkligen hem och sova. Men alltså jag kan säga så här, hur trött jag än kommer vara imorgon, hur lite jag än får sova i natt, så var det här så värt det. Jag fick känna mig som mig själv. Jag fick ha en tjejkväll med min kompis. Få umgås med henne utan att bli avbruten. Och vi båda fick bara kräkas ut om saker vi har tänkt på och känner och grejer som händer i livet just nu. Det var bara så skönt. Det var så mysigt. Jag har verkligen saknat det så mycket. Så jag är så glad för det. Så att så här, återigen, hur trött jag än kommer vara, det är så värt det. Man får så mycket energi. Och jag vill verkligen säga det till alla mammor som sitter där nu och bara så här, jag sitter bara hemma, jag tar mig inte ut. Då vill jag bara säga det, att gör det. Alltså hur jobbigt det än känns och hur mycket än det lockar med att bara sätta sig i soffan, gå ut. Alltså man mår så jävla mycket bättre av att bara ta sig ut och känna att man inte bara ligger på soffan och inte bara är en mamma. Utan att man faktiskt får känna sig som en egen individ också. För det är så viktigt. Även fast jag älskar att vara mamma, det är det bästa jag vet, så är det också viktigt att känna sig själv och känna att jag har koll på vem jag är också. Och vad jag gillar och vad jag behöver. Men nu ska jag promenera hemåt och det här som sagt är en fördel med att ha en kompis som bor liksom bredvid en själv. Så nu ska jag bara kila upp, borsta tänderna och sen ska jag krypa ner mina älsklingar i sängen. Livet är jävligt fint ibland alltså. Så med det sagt säger jag faktiskt tack och hej och vi hörs om några dagar igen. Bye!